Hej Youtube. Det blev ett blodigt rekord. 63 människor sköts ihjäl under 2022, vilket är en stor ökning jämfört med förra årets 45 dödsskjutningar. Årets sista skjutning skedde på nyårsafton. En ung man sköts ihjäl utanför McDonalds i Vällingby i västra Stockholm. 63 dödsskjutningar är en skyhög siffra jämfört med våra nordiska grannländer. Danmark och Norge hade 4 dödsskjutningar och Finland 2 under 2022.